hjärtligt välkommen till Veronica Adsell från Åby utanför Norrköping. Tackar. Fembarnsmor och jag läste två eller fyra av dem, alltså det är två tvillingpar. Ja. Du har haft att göra kan vi säga. Ja. Men nu är de ganska stora ändå. De är ganska stora, men 13 och de andra fyller 12. Ja, det skiljer bara ett år däremellan också. Mm. Ja. Ja, ja, men du, de tittar säkert och det gör säkert många andra i Åby just nu. Vad vill du börja med? År eller? Åren. Mm? Då tycker jag vi ska göra det, Veronica. Mm. Hur känns det då? Det känns bra. Ja, du verkar vara så lugn så. Ja. Och vi enades nyss om du att åldern är bara en siffra. Precis. Det tycker jag låter bra. Då behöver jag inte oroa mig på ett tag till. Så, du vänder upp den där och bra. Mm. Så kör vi tycker jag. Ja. Du vet att du är garanterad minst 1,2 miljoner. Mm. Det är inte så lite då. Nej, det är det inte. 10 000 i 10 år är ju det minsta då helt enkelt. Mm. Så att det är bra att du börjar med 25 där. Femton, tio och 25. Tjugo. Ja. Vilka jättefina naglar du har. Tack. Otroligt fina. 20, 10 och 20. Då har vi två på 20 och två på 10. Mm. En 25 där också. Kör vi! Ja, kom igen då. Det är lite sakta. En nolla. En tia, ja. Det kan bli bra mycket mer än 1,2 miljoner. Mm. Gå ut där ute med sällskapet. Ta en kaffe eller något då. Så kommer du tillbaka med nya krafter. Så ser vi del två sen med Veronica om en liten stund i programmet. Då ses vi sen. Mm. Vi går till Veronica, vår trissgäst den här morgonen. Som... står beredd att skapa till sig akt två här. Hur mycket pengar blir det? 10 år vet vi att du har pengar. Mm. Veronica från Åby. Ska vi köra igång då? Ja. Ja. Vad har du tänkt på under de här 20 minuterna? Nej, vi har suttit och pratat lite om våra barn och sånt. Du verkar hur lugn som helst. Mm. Ja. Ta en lott bara så kör vi. Mm. Jag blev så imponerad. Du berättade att ni har 5 barn och 4 av dem är då tvillingar. Eller 2 tvillingpar ska man säga. Det måste vara speciellt. Ja. Mm. Men det är ingenting som du inte klarar av, så att... Nej. Då kör vi, tycker jag. Yeah. 10 år vet jag att du har pengar och det är alltså minst 1,2 miljoner då som du har att se fram emot. Kör igång! Veronica Adsell alltså från Åby utanför Norrköping. Tiotusen börjar du med. 15. Ja, 15 var det. Förlåt, jag såg inte för... Handen där. Och då har vi en hundring där också. 2 på 15. Skulle det stå sig så blir det 1,8 miljoner. Mm. Det är ju så spännande det här. Mm. Hur länge har du väntat på att få komma till oss? En och en halv månad eller något sånt där. 2 på 100, 2 på 15 och 2 på 10 och 1 på 30. Nu går vi in på upploppet här. Titta! 15. 3 på 15. Fantastiskt, då blev det 1,8 miljoner. Mm. Du ser glad ut. Jag är glad. Ja, vad bra. Och vad, har du några tankar om vad du vill hitta på för en del av pengarna? Nej, det blir väl någon resa och renovera hemma. Ja, ja det låter bra. Du, pengar, extra pengar varje månad i 10 år, det är ju fantastiskt. Mm. Du, Veronica, hälsa Åby och sköt om dig. Tack. Kul att träffa dig. Samma. Nu...